horses, cowboys! Ja, nu sitter man här hos Luddes garage och vi ska faktiskt chilla ner och se vad som har hänt sen sist. Vad är fräna barstolarna här? Har ni sett Lincoln-märket? Ja, men det är ju nu igen en ny måndag, så att lite grann har jag väl pysslat på. Nu har jag gjort själva golvstommen till det golv som ska bli. Här är ju hänkarna då, som ska sitta under. De ska ju vara så här på det här viset, hänga under så tanken kan hänga där. Så alla de här bitarna är på plats. Jag har även sickat plåtarna för golvet, så golvplåtarna är färdiga. Och det är ju lite så där kanske på nördnivå. Jag kan ju visa en plåt då. Folk kanske tycker man är dum i huvudet, men jag tycker det här är lite ballt. Man måste ju som ha en Lincolnstjärna i plåten. Det känns ju som ganska naturligt när det liksom är Lincoln. Så att ja, det här är lite kul att hålla på med. Vart kommer den där att hamna då? Den plåten kommer att hamna mitt i. Det här kommer ju inte att synas, så det spelar ju egentligen ingen roll. Men jag tycker att det är lite roligt att göra det, och det går ganska fort att sicka dessutom. Det som tar tid är ju att rita upp mönstret. Själva sickningen, det går förhållandevis snabbt. Så att, och jag tycker det var himla roligt att hålla på med, så att man får testa sig fram med allt möjligt. Och här är vi tanken. Ja, här har jag ju då. Jag har gjort en tank i rostfritt. Jag har gjort sickförstärkningar. Jag har gjort, man ser genombränningarna för skvallplåtar och dylikt. Jag har fixat en tankarmatur. Den var jag tvungen att korta. Han var ju, ja men du vet, så lång. Nu är han så här. Han är ganska omstrukturerad. Så här kommer ju då bli tank på fyllningen, luftningen för tanken. Så det här ska ju, jag ska säga, det kommer gå över ramröret och så vidare ut. Jag har inte riktigt bestämt mig vart jag ska ha tank på fyllningen än. Så att vi börjar där. Och sen är gjort pickuppen här då för bränslepumpen. Första tankningen kommer ju kosta en slant. För den varit på 93 liter räknar ut. Ja, med dagens bensinpriser så kanske inte jättegratis. Men det blir en full tank och där kommer du att stanna typ. Ja, det är väl något man får ta kanske. Det hör väl som till. Och kikar vi in i kupén, där har det ju också hänt grejer. Den här loggan som vi såg där tidigare, apropå logger, den sitter ju på väggen numera. Ja, det poppar upp i bakskallen att kroma rostfritt kanske inte var helt optimalt. Och det visar ju sig att min kromfirma, de fixar ju inte det. De hade inte grejer för det. Och dessutom tyckte jag att den som satt där, dels var en lite sned. Sen var det nog ett litet hastjobb kändes det som. Dock har jag ju varit och svetsat på den och gjort det i ordning. Men då tänkte jag, då gör jag en helt ny och så försöker jag få en bättre och få en rakare. Och jag rev helt enkelt bort den när jag fick han hamna på väggen. Så nu håller jag på att göra en helt ny då, i vanlig SPD-plåt bara. Så att det går att kroma den. För det blir nästa vända ner till kromfirman. Blir ju, då tar jag den och rattkringlan och lite små trams runt omkring. Och även här höll du på att svetsa och greja förut. Ja, nu är stolarna infällda. Det är lite jobb kvar där. Det mesta är svetsat och men stolarna ska inte se insjunkna ut när det där blir klart. Allting ska ju kläs då. Stolarna givetvis också, men inredningsmässigt. Och det ska ju byggas in ett ljudsystem. Jag är lite så här halvallergisk mot att ha billjud, men det finns mycket plats i den här bilen, så att nu hade jag lite tur som fick tag i en bra kontakt, så vi ska nog lösa det där ganska vettigt utan att det ska bli allt för yxigt och oxigt. Jag vill inte fara på IKEA-parkeringen och spela högst, utan det ska vara väljudande när jag är ute och åker, var det som var planen då. Men ska det bli dolt också? Det kommer bli helt dolt. Du kommer inte att se en högtalare ens? Nej. Förhoppningsvis inte. Jag bygger lådorna i kärsluckorna och sen blir det ju då perforerat i inredningsbitar då. Det kommer inte bli så himla mycket, men det ska bara väljudande och det är nästan det viktigaste. Den här mittenkonsolen som blev nu då, vad ska du ha där då? Det kommer bli som ett mätarkluster. Det kommer bli digitala tavlor som kommer vara ganska djupt in och så kommer det bli en mörkt glas över det där. Så att man inte ska se den först man startar. Och det blir ju det sedvanliga, det blir en hastighetsmätare, det blir ju, jag menar, oljetryck, vattentemp, tankmätare.
Men jag ska försöka dölja det så mycket som möjligt. För stjärnan ska ju som gå in i allt det där, så det blir inte så mycket yta över. Är den avstängd så kommer jag aldrig se mätare och mätartavlor. Nu har jag börjat bygga in. Jag har gjort förut var det bara lösa delar. Men nu har jag gjort det här i ett svep. Jag har svetsat och gjort det. Så det är ganska nära. Så nu har vi fortsättning och hela varvet runt där. Det här tar sig sakta men säkert. Och det här sitter fast nu också? Nej, den sitter inte fast. Men nu är det ganska inpassat. Det var det nog inte tidigare. Jag har gjort de här urjackningarna. För nu, det här kommer ju bli, luftfiltret kommer ju gå här. Och det är jävligt tajt. Det är därför jag har gjort de här och flyttat ut de här. För att få lite mer styrsel i det. Men det ska ju vara ett helt vanligt, sedvanligt luftfilter. Så det är inget märkvärdigt så. Men jag vill ju försöka dölja bort så mycket som möjligt. Det är som lite grann tjusning med det hela tycker jag. Jag hade ju inte tänkt ha någon kylartunnel från början, utan i och med att jag ska inte åka med en täckt huv så kommer jag ändå värmen att stiga upp och det kommer aldrig behövas en tunnel tror jag. Men så började jag göra fronten och sen hamnade jag bakåt och så då vart det en tunnel. Så nu jag har stickat en plåt och gjort det här, så lite funderingar hur jag ska gå vidare och runda av det mot innerskärmarna, eller jag har inte bestämt mig riktigt. Låna en propeller av någon kompis. Vi får väl se då. Man skulle kunna köra elfläkt till exempel och slippa propeller. Men det är lite kul med när det snurrar också. I och med att det kommer vara lite synligt så där. Sen fram till då har jag gjort. Jag lyfter löst den där. Så har jag klätt in kylarbalken. Modifierat allting för att få plats med bara kylarelementet i hålet. Då. Sicka och förstärkt då. När jag monterar ihop det kommer det skruvas fast. Jag ska göra ett verktyg så jag kan göra en pressförsänkning med skruvarna. Men jag vill göra den med en krage så att jag ska försöka svarva ett verktyg så att jag kan göra pressförsänkta skruvförband. Då. Sen har jag fått grillen då från Laser och den gjorde 1,5 mm rostfritt. En original där följer de här rutorna varann, lodrätt då. Så jag förskjuter varannan rad, plus att vi har dragit in den här Lincoln-stjärnan i mitten och dragit ut den. Det vart ju himlans bra och så där lagom diskret fast ändå ganska synligt. Var det exakt så här du hade tänkt det? Ja, någonting sånt här i alla fall. Jag var ju jättenöjd och när de skickade med mig en bild på telefon så det var ju bara att släppa allting. Jag var ju ganska ivrig att få hem de grejerna. Hur känns det där när man går liksom från tanke till verklighet? Man blir ju ganska euforisk och även blir man ju rätt byggivrig. Det är som att sitta och se någon riktigt skön bilbyggarfilm på tv eller någonting. Så man får som en kick, det blir som en liten boost. Man bara, men imorgon ska jag försöka ta tag i det här och verkligen slita på. Sen kan det ju gå dagar man tycker att det är kul att vara här, inte för det. Men det finns ju jag kan göra annat. Så jag kan som lämna bilbygget någon dag om jag känner för det. Jag har ändå något annat att göra här. Så det... Jag har gjort det här så himlas mycket konstiga grejer och byggt åt alla. Och... Jag har aldrig tyckt att det varit ett riktigt problem att lösa vad ska jag säga, en uppgift åt någon. Jag har ju hela tiden att greja med, så det är ingen fara. Du borde ju starta eget. Och så kanske du inte får jobba med ditt eget. Då blir det ju som ett... Då är det ett måste. Och det är ju inte kul det heller. Sen har jag ju fått mina Lincoln 56 premiärkapslar. Sexigheten är ju ult underbar. Det där blir kanoners. Sexigheten är ju ult underbar. Det där blir kanoners. Jag funderar på att sänka skärmkanten 6 cm. Då kan ju någon fråga varför. Ja, varför inte? Är det bästa svaret man säger? Ja. Nej, men alltså jag ser tyngre. Tyngre ut, lägre. Helvete att komma åt när man måste, kanske? Ja, det är ju inte helt optimalt för service. Men jag tror att det skulle kunna bli ganska fräckt faktiskt. Jag ska göra ett försök och testa och se hur det ser ut när jag har fått gjort en plåt. Den kommer ändå bli löstagbar förmodligen. För jag vet inte hur mycket det här kommer påverka rattning och styre och vice versa. Jag tänkte man skulle kunna knäppa fast när man är på någon bilträff eller... Men det är ganska schysst ändå att kunna göra en sån här simpel mall bara för att kunna få visionen av hur det skulle se ut. Istället för att man börjar göra någonting och sen inser man sen att fan, det där blev för mycket. Ja, som på mitt jobb, när vi tar hem plåt till exempel. Vi jobbar ju mycket med aluminiumplåt och lite större plåtar. Då lägger de där emellan plåtarna, det är som ett skydds,
ska säga skyddspapp. Men jävligt fin att göra mallar av. För det första är han ganska styv, men samtidigt jättelätt att klippa och greja och forma. Jag har faktiskt sparat mallar eftersom jag har byggt nu. Jag tänkte jag skulle se hur stor högen blir när jag börjar vara som klar. Men det är jättemycket mallar som jag... Alltså klipper man sönder och så blir inte det bra. Så det är ganska skönt att kunna bara göra så här och tejpa upp det och ta ett steg tillbaka och ta ett kort. Kommer man sitta och titta på kvällarna och fundera om det där verkligen var bra eller inte. Men du måste spara de som du använder av också ifall att du skulle måste fixa en ny del. Ja, men nu sparar jag väl kanske lite grann. Men jag tyckte det här såg lite fräckt ut. Jag gillar julhuset. Det är som... Så sveper av bakåt. Så jag ville gärna ha kvar julhuset, men man skulle kunna sänka den 5-6 cm, det tror jag. Jaha, du är inte riktigt nöjd än? Nej, men vi får väl se. Just nu är det ju bara mall, så att det ska ju bli lågt. Det är som ramen, så den står ju på backen nu. Alltså, du får inte in någonting under min bil. Den är ju verkligen superduper låg just nu. Det här ska ju då bli ramen till nya stjärnan, alltså nya Lincoln-emblemet. Så att det kommer ju se ut så här när det blir som färdigt. Stjärnan har jag gjort lite grovt, så det ska ju bli något sånt här då. Förut då var det var ju bara plåtarna vikta upp över kanten. Men jag vill att den ska se ut och vara, vad ska jag säga, tredimensionell. Så jag har även gjort på baksidan har jag gjort den, för den här biten kommer ju sticka upp. Så här kommer jag ju kapa ur och så slipa till och så ska det här, allt det här kromas sen. När det blir som färdigt. Men då blir det en liten, lite bättre stjärna. Och det ska ju dit några fästen och sånt. För allting ska jag skruva det bakifrån. Ni får ju inte synas någonting. Utan det ska, ja. Det ska bara vara där, men man ska inte se hur man har gjort Nej, det. Nej, det ska vara som svårt att plocka sig det. Jag menar, man hade kunnat gjort det enkelt och göra en sätta hos två snygga skruvar till exempel. Det hade inte gjort så mycket, men nu gör jag allting så clean så att nu blir det blir ett bläck på baksidan så skruvar det inifrån instrumentbrädan när jag monterar den här så. Men det är ju nog en inpassning för det är en kant runt så jag helt svetsar allting och så slipar jag det och sen ska det här passas ihop då och så krom.